Det här är jag. Eller rättare sagt, det här var jag för 5 år sedan. Jag var överviktig och det var faktiskt så jag började videoblogga. Jag hade en gastric bypass-blogg där jag berättade om min viktnedgång. Och innan jag glömmer, jag tycker verkligen att ni ska stanna kvar till slutet av den här videon för att ni ska få se någonting som ni inte kommer ångra. Jag har redan lagt upp den här videon en gång på min andra videoblogg. Stalin from Sweden. Fast på engelska. Men om ni känner för att stanna och kolla och se samma sak igen fast på svenska, ni är varmt välkomna. Hur som helst. Jag vet faktiskt inte exakt hur mycket jag vägde här. Jag fick inte väga mer än 150 kilo enligt min WeFit-bräda. Det här är alltså avsnitt 206 av Stellan-bloggen, ja! Och det här är min fantastiska viktnedgång före och efter. Ja, 2007 så hände någonting. Som ni ser på den här bilden så var jag inte speciellt överviktig. Men sen så hände det som inte får hända. Min mamma gick bort. Jag blev deprimerad för hon var ju min bästa vän. Och jag tappade all livslust så jag började ta antidepressiva. Och de fick mig att... de ökade min matlust helt enkelt. Och jag mådde ju psykiskt bra. Jag kände inte alls att jag ville sluta leva längre. Men vikten... Ja, ni ser ju själva. Jag bodde liksom i en liten stad mitt i ingenstans. Jag var fast i garderoben så att säga. Det kändes inte som att jag... hade någonting att leva för. Så jag bestämde mig för att flytta, komma ut ur garderoben och ändra mitt liv. Och jag bestämde mig för att göra en så kallad gastric bypass. Ni kan hemskt gärna få kolla in min gastric bypass-blogg om ni är nyfikna på vad det innebär i praktiken. För där går jag igenom det mesta. Min operation gick förvånansvärt smidigt. Visst, jag har haft en del motgångar sedan dess. Jag har både gått upp och ner i vikt och jag har även fått tarmvred. Så det har inte varit helt lätt, men jag gick i alla fall ner halva min kroppsvikt. Så nu ska ni få se hur jag ser ut efter. Ja, här står jag och spänner mig. Så där ser jag ut, utan tröja. Och jag har faktiskt inte tränat på gym eller så. För jag tycker verkligen inte om den här biffiga looken. Men smaken är som baken. Utöver långa promenader och att simma så har jag faktiskt bara gjort övningarna på WeFit-brädan. Typ armhävningar och sit-ups och sånt. Alltså jag har faktiskt ingen aning om hur man flexar ryggen. Jag har sett bodybuilders köra det men som ni ser så vet jag inte vad jag håller på med. Som ni märker så har jag skurit av bilden precis ovanför naveln. Och det beror på att jag hade en hel del överskottshud. Och den opererade jag bort förra året. Det har jag redan berättat. Så jag kanske visar upp min navelfria mage något mer i framtiden. Ja just det, här är en kul grej. När jag spänner armen så ser det ut som att jag har en tennisboll under huden. Och jag måste erkänna att jag själv finner det väldigt fascinerande. Det ser lustigt och konstigt och lite häftigt ut. Så ja, det var i alla fall min video. Nu har ni sett den och stanna gärna kvar till slutet för ni ska få se någonting väldigt speciellt. Tack för att ni tittar. Hej då!